Vilma, ¿dónde Vilma es? ¡Vilma! ¡Y Vilma! ¡Hey, Vilma! ¡Y tú! ¡Hey, Vilma! ¡Tú que nada! No suena. Sí, que parece estar parado, no sé qué feo. Dile, vaya. ¡Ey! Fierknap. Tryck på fel knapp. Vänta, sorry. Jag skulle upp på hästen. Sådär, nu var det fel. Handtrycket bort. Det finns ett ägg här vill jag ha. Bird egg. Tryck på fel knapp. Det finns ett ägg här. Ja. Ett ägg i närheten. Madame Nassar här. Du syns nu på kartan. Du har Madame Nassar här nere, precis här nedanför. Om du ska åka dit och sälja. Ha något att sälja. Hej Vilma, kul att du är här. Fågelägg här. Hej! Inga. Fågelägg. Så här har vi kroppen jag har. Sars. Vill bara med det. Kan du hävda? Hoppsa, sprit ner här. Häst. Hästen försöker in. Min häst är alltid galen att springa ner. Här har vi, ser vi, fågelägg. Fågelägg. Här är hans. Här är fågelbo. Fågelägg. Här är collectible. Fågelägg. Plocka åt sig bara. Där har du fågelägg. Ska du ha fågelägg? Ska du ha fågelägg här, Vilma? Ska du bjuda in dig i party här? Oj! Där finns hästen. Tog din häst. Jag tog din häst. Jag råkade ta din häst. Tog fel häst. Vad ska jag göra? Blomma finns här borta. Du har blomman. Bloom. Aj, det är bits. Bitsdjur här. Var är min orm då? Var är min orm då? Är jag med här nu?
Nej, va. Aj, men. Belt buckets, up with it. Belt buckle. Up this. Keep it up. Good. Let's go ski with it. Whoa, whoa! Why are you? Cool kiss. Smart. Smart, hopper. Duktig bra, ramla. Wow! Händer. Tokhäst. En blomma här borta. Tror du hör mig? Tror du Vilma hör mig? Hej då, här är jag. Spelar med Vilma. Oh, sorry. Nej, stop it. Next time, try. Look away. Ah, please. No, no, no. Can't touch it. Can't touch it. Loot on. Tryckte på fel knapp som var fel knapp som varit. Hoppade på hästen. Här är på hästen. Bubbla. Plocka upp organ. Plocka organ. Plocka fram det. Roligt, vad kul. Kan maten ges. Håll på. En blomma här. Så tänk, sådana här collectible blommor. Lite. Ja, svampar. Svampar. Rams head. Svamp. Och skriva till mig på. Placing 4. Placing 4 meddelande om du hör mig. Romans. Jag ska skriva det. Romans. Blommans här. Han var där. Blomman. Den kollektiva blomman. Kollektiva blomman. Var är han så? Svarar han som helst. Här blomman. Här är collectible. Blomma. Bästa Vilma.
Sí, lo sé. Hala Vilma. Sabes, en un minuto y Red Dead Online. Shocks ni que hay, voilà. Sí. Excuse. Okidoki. Es que... Bueno, acá flota me deja, flota me deja. Belt bag. Vill du hitta collectibles? Vad ska jag göra? Vill du hitta för collectibles? Lägg av waypoints. Ginseng. Låt oss höra med. Vill du plocka collectibles? Vilma är... fan av mig. Fan av mig. Hon kollar på mina... Hon skrev här tidigare, förra här. Hon har kollat på mina... Hon har kollat på mina YouTube-videos i typ 2 år. Kul här, kul här. Blomma! Här är blomma, här är blomma hans. Var är blomma? Där. Det var roligt. Här är collectible. Collectible. Mysteria. Och det var här, vad var det? Här också, wild mint. Wild mint, ja. Fullt som vanligt. Jag kan inte ha det, alltså. Och nu är det fullt. Jag har fullt, typ fullt. Fullt av allting som man måste äta någonting i hästen. Äta någonting, äta den här grejen. Lite hästen. Det var alltid fullt av allting. Min topp. Wild carrot. Står i vägen för mig. Står i vägen för mig. Jag matar din mat. Är det din mat? Matar din häst. Wildcat. Matar Vilmas häst. Mat. Det är det jag har så här. Massor av plocka. Massor av grejer att plocka här. Det är fullt igen. Rank 72 på Autobask. Ett yellow. Yellow är giftigt för hästar. Hur kul det här?
Ahí tiene ahí su gesto. Springa ner här. Min häst tänker springa ner. Springa ner där från berget. Berget. Det kan du ta. Kan du ta Arrowheads? Det kan du ta. Kan du ha Strawberry här. Strawberry. Jag får kolla här bara. Hus där. Där va. Kukus. Tryck alltså. Vad fan då? Smart. Så här spelar jag. Jag springer in allting. Hoppar in allting. Springer in. Okej. Gubben ligger kvar. Här kan han ligga. Och så tar han till Strawberry. Till läkare. Sjukhus. Snor hans hatt. Vi drar till Strawberry. Lämna han här. Akta djuren. Jag brukar alltid råka springa på små djur. Och nej! Springa fort. Till mig. Det är en gubbe här, hallå. Har du någon läkare annars? Här är kortet. Se kortet. Kan inte lämna honom här i skolan. Läkare hitåt. Det går här. Läkare hitåt. Läkare till honom. Jag har ett kort. Katten! Hej Kisse! Hej katten! American domestic. American domestic cat. Också en black beauty. Black beauty häst. En coin här alltså. Jag har fullt igen något. Black Beauty. Just. Rikta varandras hästar. Fixa varandras hästar.
今、頭が出しました。行きたりです。それでも、Weil der U werden hat. Das regnet dann. Das regnet dann. Das regnet dann, das war schon. Blöd. Wien von uns. Das regnet dann, das regnet dann. Das regnet dann, das regnet dann. Oh, ain't that a familiar face? Welcome, friend. That's ringing. Go ahead, have a look. Let's go see it. See it. Got it open. Whoa, you can't be here. Please move to the rest of the shop. I got it open. Got it open. What's my box? That's the wardrobe. What is? We don't need trouble, all right? Hope I have what you need. I have it. Fick kläder. Det är autobass. Så jag fick mot. Byxor var jag fick. Byxor jag fick. Här pants. Jag fick några nya byxor här. De här fick jag. Vadå? De har inga tröja av mig. Skjorta på mig. Jag vill ha skjorta på också, jag tror att jag frysar. Bäst. Pull det! Pull det! Bäst för mig. Så jag hade parkour. Parkour här. På taket och grejer. Har du skaffat... Jag skriver det på. Jag skrev det. MD metalldetektor. För undrar du. Undrar vad jag menar. Ska du plocka klocka? Coins. Trigger. Plocka coins av det. Tänkte jag.
Kul att få spela med dig också. Kul att få spela med dig. Kul att få spela med dig också. Ska jag springa på dig? Hello. Ska jag plocka coins. Finns pengarna? Fina coins. Coins. Spring då. Jag har hört om det. Vad har hänt? Det är värsta man. Hilma! Kom fram. Vill du ha fram? Vilma försvann. Kom igen. Vad hände? Hon försvann. Vilma. Vilma försvann. Harriet. Harriet. Claim Goldwash. Just det, 30%. 30% på stable också. Köpa. Så jag vill vara på väg. Hej Vilma. Hej Vilma, du är tillbaka. Vilma is back. Vilma är tillbaka. Vilma sa att hon köpte nyss Radio Domain. Hon har visst köpt Radio Domain. Vilma är en nybörjare.
Oye, por casualidad este. Utforska djuren och sådär och rida och rykta och klappa och nästan ingenting. Så. Och här kommer någon annan spelare. Sen vad heter det? Ge mig det. Här blir mission. Please. You're gonna help me, right? Okay, okay. Oh, oh thank you. Oh, this is a relief. The doctor in Strawberry, know him? Hopefully, he'll take care of me. Yes. I can't walk it alone. Oh, I was worried there for a moment. Oh. Lord, but it feels good getting off my feet. Show me the way.
Welcome in. I just slipped on a root. Can't believe it. We'll have to come up with a better story than that. My sister will never let me hear the end of this if she finds out. If you love it, welcome in. This is all I need right now. I'll spend a book here. I'll spend a book here. Here's hoping the doctor ain't fishing for once in his life. Yes, Ruby. Hello, sir. Let's go. I got places to be. Thank you. Here. Thanks for this. I think it's all inside. It's okay. Come on, you're back. It doesn't matter. I mean, I seem to be there. Call him. Harriet. That's what he said about Harriet's fields. Harriet's fields. The mission's new. Invite Julia. Hello. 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 Hello.
韩丁，录这个吧，录这个吧，是不？Lo tengo. Lo tengo. Sorry. Fogel. Sprang essa porta lì, carino. Il bronzo springe a poi io non mi so. Smoio lo springe qua. Per fuori, fuori. Proprio lo springe a poi, non mi so. Mi so che springe a loro. Ehi. Ora, forse se mette lei. Springe a foot. Se mette lei, sono in macchina, Fullt igen. We can't carry it anymore. Sorry. How long have we talked? How long this car? Yeah, I mean, how long?
Finn hat ja wieder hinter. Springer alltså för mycket. Jag springer alltid in i saker. Och springer alltid in i saker. Extra här också. Börd och klot. Så vi kan plocka. Nu har jag. Sövningspila. Ner sövningspila. Jag kan söva ner den. Söva ner björnen. Ah, det gick inte bra. Här ligger du. Här ligger jag.
I can't even look at you right now. Come back later. I might have calmed down. I have no interest in any of this. Sorry, I need some time before we can even attempt to work together again. All right, then. Waypoint level. Strawberry. No, because I didn't feel it. Reading his head.
Legal. Espinha. Facinho, ração. Eu faço. Tá aí. Quanto? Quanto? Ah, vale. Oi, oi, água verde. Ai, ai, ai. Vem dizer. Franz Butcher. Butcher.